Grabben i rummet nästintill vet ju att Tina ej kan vara still. När magen den knorrar, då sätter hon fart och ropar till grannen: säg, när kommer du snart? Här kommer stötdos vitamin. Direkt sänds i Bjarnes magasin. Det är en nästan omöjlig uppgift att säga någonting överhuvudtaget efter speciellt de två sista talen. Så kan jag inte riktigt hitta på något. Men det jag ska försöka att förklara, jag ska bara förtydliga Svens syftande till synkronicitet. Du sa det kom från Chopra. Chopra, han är endokrinolog ursprungligen. Och numera filosof ursprungligen från Indien. Det är nog inte han som har hittat på det. Utan det är faktiskt en stor vetenskap och skapare av den moderna psykologi. Det är nämligen Carl Jung, som till och med har skrivit en bok om synkronicitet. Som är det att fenomen att ingenting inträffar en tillfällighet. Utan allt inträffar precis som det ska. Att allting med andra ord är perfekt, operfekt. Han har skrivit en mycket spännande bok om det, och begreppet synkronicitet är oerhört spännande, tycker jag. Så jag var väldigt glad för det med. För det var förstås ingen tillfällighet att du skulle spela squash precis den dag där i 1977. Naturligtvis. Det jag ska försöka förklara i det här korta tal, det är första sättningen i Tinas avhandling. Det är säkert många som inte kom längre indtil det där at last. Och det har der talats mycket om, ska jag tala om, senaste året på medicinkliniken, alltså man har skojat mycket om det där. Der finns ju inget så vackert som en nyförlöst kvinna. Att hormonerna sprutar ut, alltså östrogenerna och stresshormonerna och sådär. Det är oerhört vackert. Jag tycker inte det är något mer vackert syn än en nyförlöst kvinna. Det är vad du är idag till. Det blev en 241 gram. Fordi jeg har virkelig en vægt, den er altså 22 cm då. Så den store fråga, det er altså, när var det, at Tina blev gravid? Det er det, som har diskuterats mycket på medicinklinikken, og man har sagt 80-talet någon gång i början av 80-talet. Till och med idag, de som var med på diskussionen, de hörde ett extra, de här elaka extra frågor, för jag njöt verkligen opponenten, som var fantastiskt samtal och synkronicitet mellan de två där. Det var ingen tillfällighet att det blev enhjälp. Alltså. Men der kom en extra fråga från betygsnämnden. Jag ska inte nämna någon, för han är inte närvarande här idag. Men alltså, han ville ha reda på när själva konceptionen fanns det. Jag tycker det var så oförskämt. Alltså. Jag kan inte fråga en kvinna när var det du blev gravid. Och det var precis vad han frågade om. Men alltså, der har varit många bud på när det rent faktisk ægte rum. Og jeg kan tale om, at ved medicinbordet, Thomas Mandler kan indtykke, at der findes til og med nogen, som foreslår, at Tina, hun blev forskeranmeldt i samband med spanske syger 19. Just det. Altså Tina, jeg tror, Adam og Emily, de har sagt præcis det, jeg vil sige. Fordi anledningen til, at det tog lidt tid for, det er jo ikke, at du er ubegået, eller at du er ustruktureret, eller på noget sæt ikke kan gøre en afhandling på et halvår, fordi det kan du jo. Men anledningen den er, at du er et fuldstændigt uskyldigt, givende menneske. Du tænker altid på andre. Og det kan så være i det store, når du kaster dig ud i fattige og stridigheder, så går jo i mange år. Eller det kan være i det små, at du skal passe sig nogens hund eller barn, eller
efter lunchen, og fordi det er et helt projekt at gå på lunch med Tina, altså fordi at hun skal jo, efter Morten, så skal hun hen og takke specielt for den Morten, hun har fået i dag til den, som har gjort det. Og det er så stort altså, fordi Tina hun gør det fuldstændig spontant og uskyldigt til sine børn. Og det skal du have en så stor tak for, Tina, fordi du er verdens bedste ven og støtte, og der har jeg oplevet i mit personlige liv, og at jeg har set det gang på gang, og du tænker altså mye mere på andre end på dig selv, og det var derfor, det tog lidt tid. Ingenting andet. Sådan det belønner os med en af de nordamerikanske legioner, de uddeler jo, du har fået en hat i dag, og jeg har en rovfågelfjælder til dig, som du skal sætte dig i din medicinkvinder-hat. Og det er en sådan her fjælder, den får man jo, det er ingenting, man kan købe. Det er noget, man skal få, og man hindrer det ligesom, og man får det, når man har gjort noget rigtig, rigtig stort. Og det har gjort. Intet med afhængig. Det du har gjort, det er noget, du kan vise frem for. Et sæt at se, at det har taget vældig lang tid, det er at læse acknowledgement. Fordi hælften af dem, som står i acknowledgement, de er jo afledende, altså. Men jeg er helt overtykker som Svend, at de jo vidste, at de nærværende i går, altså de hører jo og har læst præcis brugt. Men jeg vil øve det, når den her flækker til, om jeg kan hindre det. Förlåt Bjarne, jag presenterar bara som Bjarnes magasin. Detta är alltså docent Bjarne Hansen från reumatologiska kliniken och rumsgranne och kollega med Tina.